Hej, hej. Så. Jeg har en spion her. Oj då. Nej, bara en hobbyfilmare. Filmar du hela tiden? Ja, filmar hissar. Ska se vad för besiktningslapp. Går på sån. Filmar hissar, är det din hobby? Ja, det är en hobby jag har. Okay. Har du tänkt att söka hjälp eller? Va? Nej, jag ska ju. Gör som du vill.